Hej, jag har fått lite frågor och den första var så här, när är du född? Och jag är född 2001. Så jag är alltså 10, snart 11. Vad har du för mobil? Det här är min mobil. Den har ingen skal på sig just därför jag tagit bort det. Vänta. Den här är en iPhone 4 och det är bara en iPhone 4, inte en iPhone 4 så det skulle bara en iPhone 4 så typ ser lite konstigt ut, men alltså inte konstigt, men Vad tycker du om mig? Alltså jag känner ju inte dig direkt. Så, men du är säkert snäll. Kan du visa lite kläder från min garderob? Det kan jag göra, men inte i det här videoklippet. Bor du i Stockholm? Ja. Vilket Photoshop har du? Köpte du den? Ja, man köper väl. CS5. Photoshop CS5 heter det. Och nej, jag kan inte göra en video när jag sjunger en random låt för jag sjunger inte bra. Har du någon syskon? Jag har en lilla syster. Kan du svara på mina frågor först? Favoritmat? Alltså jag har ganska många. Dina intressen. Alltså jag har många intressen. Men det var typ de frågorna. Eller vad det var lite snabba frågor. Men nu ska jag göra en sak. Men hej då!